Pappor diskrimineras i vårdnadstvister och socialtjänsten är för dåligt utbildade. Detta menar intresseorganisationen minpappa.nu som har granskat omkring 3000 tingsrättsdomar i södra Sverige. Undersökningen visar att mammorna vinner nästan 4 av 5 vårdnadstvister när det slutar med att bara en förälder får vårdnaden. Ja, med oss här Per Frenbro från minpappa.nu. Malin Alvén är barn- och föräldrapsykolog och Anna Karlholi är doktor i processrätt med inriktning på barnrätt. Per, när jag har undersökt det här, är du förvånad över resultatet? 4 av 5 när en förälder får ensam vårdnad är mamman som får det. Ja, det är ju så att man i Sverige vill föra fram jämlikhet. Och ser man att det är 4 av 5 så är det ju inte i närheten av jämlikhet mellan man och kvinna. Mm. Är du förvånad över det resultatet? Eller var det det ni kände på er och lite grann resultatet ni sökte? Det var väl lite grann, vi kände lite grann på oss att det var så. Vi kunde ju se då, vi startade egentligen i Lund och där kunde vi se ett utfall på 100-0 till mammornas fördel. Och då började man liksom undra, har vi gjort undersökningen rätt? Så vi satt ju och slog våra huvuden ihop och vi räknade och det som vi kom på sen att det var att vi borde egentligen undersöka hela Skåne och det gjorde vi och då visade sig att Lund stod ut helt och hållet. Man istället för att kanske ha en gemensam bas att stå på när det gäller undersökningar så hade man otroligt stora skillnader mellan familjerätt och tingsrätt att både döma och besluta om barns vårdnad och umgänge. Mm. Malin, varför får mammorna vårdnaden i så mycket större utsträckning? I så mycket större utsträckning? Det handlar ju om att i de flesta fall så är det mammorna som har tagit det mesta och varit hemma med barnen under deras småbarnstid. Och sen fortsätter det väldigt mycket och papporna, det här gamla, klassiska som vi måste ha bort. Mm. De här siffrorna som presenteras nu, är det siffror som stämmer överens med din verklighet eller blir du förvånad när du hör det? Nej, inte riktigt. Men jag förstår, gäller det enbart Skåne eller är det... Ja, vi har gjort en upp till, kan man säga, Mälardalen. Ja, precis. Och där har vi då sett alltså 4 till mamma. Jag kan tänka mig ändå att det är någon skillnad. Mm. Undersökningen gäller södra Sverige. Precis. Det är ju en rätt stor del av Sverige. Ja, det är det verkligen. En stor befolkad del av Sverige. Mm. Men det förvånar mig inte. För... Nej. Anna, vad baserar sig domstolarna, tror du, på... Finns det någonting som man skulle kunna säga som att det är något traditionellt, det är att det är mammorna som tar hand om barnen och att det finns ett, någonting som man kan felsöka där? Jag tror att man måste nästan först ha väldigt, väldigt klart för sig att en vårdnadstvist aldrig handlar om jämställdhet, att det aldrig handlar om rättvisa mellan föräldrar, utan det handlar om rätt för barn. Så att det är det som är domstolens utgångspunkt. Det är inte politiskt att sträva efter jämställdhet. Nej. Så vilka, om vi bara reder ut det, vilka saker tror du är de viktigaste faktorerna när man avgör när en förälder, för det är också ett speciellt fall ju, när en förälder ska få ensam vårdnad. Ja, precis. Och det är nästa sak att jag inte säga att det här handlar ju då om de föräldrar där domstolen eller föräldrarna själva bedömer att man inte kan ha gemensam vårdnad, vilket ju förstås är ambitionen. Det är en rättslig ambition att föräldrar ska ha delat föräldraransvar. Mm. Det här är de fallen där man bedömer att man inte kan ha ett gemensamt föräldraransvar och tvingas till att välja en av föräldrarna. Så att det är ju inte en optimal lösning för någon utan man tvingas helt enkelt välja antingen mamma eller pappa. Och väljer man då mamma betyder inte det att pappa är dålig utan det betyder bara att man måste välja en av båda föräldrarna. Och då kan man fråga sig varför väljer man mamma? Och då tror jag precis som Malin här att det handlar om hur det ser ut, hur föräldraransvaret ser ut innan vårdnadstvisten, innan separationen. Mm. Den förälder som har varit mest hemma, den som har vabbat mest, den som har hämtat och lämnat. Mm. Och kanske den som barnet bor hos vid skilsmässan. Mm. Det är stabiliteten, det är tryggheten, det är kontinuiteten. Och det är förstås inte den optimala lösningen. Den optimala lösningen är ju att barnet ska ha lika stor tillgång till båda sina föräldrar. Mm. Sett även ur ett rättsligt perspektiv. Mm. Lösningen på det här problemet, är det så enkelt så att papporna helt enkelt ska vara hemma mer med barnen för att kunna alltså, liksom... Mitt generella råd är verkligen det, att man mycket mer ska dela på föräldraskapet redan från början. För då får du nära anknytning till båda dina barn. Och det här kommer märkas och det är det som är bäst för barnet. För jag pratar ju barnets synvinkel nu. Och barnet behöver båda sina föräldrar. Alltså det är så uppenbart från allra första början. Och
behöver vara väldigt nära och i vardagen. Mm. Det är det, som är viktigt. Per, om vi ska gå till oss själva som pappor och män. Du har ju en egen situation också, men om vi tittar lite större på det. Får vi män skylla oss själva lite grann? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker framförallt att det finns ett stort problem egentligen. Och det är framförallt att det finns ju egentligen ingen rättssäkerhet. Men i familjerätterna tar man ju alltså i princip att ta bort pappan. I princip inga grunder alls. Det kan ju, som jag sa igår i inslaget, att man kan sitta fel på en stol, man kan säga emot familjerättssekreteraren. Så att det finns ingen rättssäkerhet. Du menar mer att det är mer godtyckligt än ja. Det som till exempel Anna är inne på, ja. Att man tittar på enskilda fallet? Ja, alltså det finns ju de här schabloniseringen man alltid tar, att pappan tar inte hand om barnet. Det tycker jag är helt förlegat. Man måste liksom titta på det enskilda fallet. Kanske inte precis det du sa, ja. Men schabloniseringen, hur mycket väger in det tror du ändå? Det finns en procent... i det här för rätten, att man väljer hellre mamma? Jag tycker det är jättesvårt att säga om det finns familjerättssekreterare eller domare som har författade meningar och som låter det styra sig åt den ena eller andra riktningen. För det kan man tänka sig att det går åt båda hållen. Det är faktor att det är en faktor. Men, det tror jag. Ja, jag kan inte uttala mig om det, och det har jag nog inte riktigt en uppfattning om heller. Men däremot så tror jag att de här siffrorna inte kan tolkas som att den faktorn ligger där, utan vi måste i så fall titta på hur ser procentfördelningen ut med föräldraansvaret i praktiken. Där kan man ändå se att det finns ett samband. Mm. Molly, du tror att det är en faktor, det som finns i oss när det blir process, rätten väljer? Ja, jag tror jag när rätten, för jag har varit med i sådana sammanhang och det är så tydligt ser, framförallt domaren avgör det här. Och är det då en äldre man, så syns det, tycker jag, redan från början i processen vad han bestämmer. Alltså det... Hur då? Hur märks det? Ja, då har han den där mer konventionella, att det är bara mammor som kan ta hand om sina barn. Och så står pappan där och är en suverän person och har varit jättemycket. Men det blir mamman som ändå får slutgiltiga. Vad ska man göra för att komma åt den problematiken? Ja, det är helt enkelt. Nej, och då skulle jag vilja att det skulle finnas speciella rättsinstanser som enbart arbetar med barn. Alltså inte som nu. Alltså jag tror att det är det absolut viktigaste, för då kan man få fram barnens perspektiv framförallt, men föräldrarnas lika mycket, på ett helt annat sätt. Vad säger du om det? Jag tycker verkligen det är sant. Det Malin säger att man i princip skulle ha särskilda barndomstolar som är specialiserade på det här, för att då kan man ju ha specialister på detta. Just det. Ja. Där skulle jag säga att där är vi helt överens, för att kompetensen behöver höjas, både hos familjerätten och i domstolarna. Men det är ju en annan sak som är ganska viktig. Vi pratar ganska mycket om enskild vårdnad, men i många fall så tas papporna i princip bort från barnens umgänge helt. Ja. Vi har jättemycket exempel på det över upp till Mälardalen, kan man säga. Och det är hårresande historier ibland. Ja. Ibland är det papporna som blir misshandlade av kvinnans nya sambo. Mamman är då kanske narkotikaberoende och hon får trots allt detta vårdnad om barnet. Vi har också exempel. Jag måste fråga om jag förstår det rätt, så den här studien var ändå frågan om vårdnad. Det var vårdnad, inte umgänge, för det är ändå två helt olika rättsliga frågor som man ändå har det klart för sig. Det är helt riktigt, ja. Men det sticker ändå ut att man kan ju oftast läsa att det finns ingen vårdnad eller umgänge för pappan då, i vissa lägen. Så att säga. Kanske krävs eller behövs en studie. Helt klart. Det är säkert anledning till att återkomma till det här ämnet. Tack så mycket allihopa för att ni kom. Vi ska kasta oss vidare på andra ämnen och vi går över till andra som har tagit plats nere i köket.